Uppgift nummer 19. Jonna undersöker hur mycket en glass har kostat olika år. Hon använder ett kalkylprogram för att rita diagram över prisutvecklingen. Hon ritar två olika diagram. Vilket diagram är missvisande? Motivera ditt svar. Så rör igen. Om man tittar på diagram 1 så har jag 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Det är i ordning. Tittar man på diagram 2, 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Det är också i ordning. Alltså samma avstånd varenda linje då, om man säger så. Och sen går jag tillbaka till diagram 1 så får jag 1980, 70, 80, 90, 2000, 2010, 2020. Det är också i ordning. Alltså 10 år emellan. Går jag i diagram 2 så har jag 1973, 1980, alltså 7 år emellan. 80 till 87, det är 7 år emellan. 87 till 2002, nej, det är inte 7 år emellan. Och sen ser ni att det är bara 4 år emellan sen. 2 till 6 är 4 år. 6 till 12 är 6 år igen. Och sen 7 till 2 är 5 år. Och det är inte i ordning. Det är därför det blir missvisande. Så länge det är inte samma avstånd, då blir det missvisande. Så jag skulle välja diagram 2. Och med motivationen att avståndet mellan årtalet är inte lika. Ska vi titta på B? Jonna väljer att göra en beräkning i kalkylprogram i ruta F5 som ni ser här. Där. Vad är det hon beräknar och hur mycket blir det? Så vi tittar väl. C10 minus C5, alltså C10, alltså 15, minus 1,25. Den då dividerat med B10, alltså 212, subtraherar med 1973. Så vad fick man då? 15 minus 1,25, så fick man 13,75. 13,75 dividerat med 2012 minus 1973, så fick man 39. Okej, okay. Så dividerar man den 13,75 dividerat med 39. Så fick man 13,75 dividerat med 39. Jag tog subtraherar med 0,35. 0,35 fick vi den här ju, kronor ju, per år, årtal den andra. Så jag skulle kunna tänka att Jonna vill räkna hur mycket den har ökat, alltså priset per år, genomsnittligt då, i de 39 år. Så den har ökat 0,35 eller kronor eller 35 öre varje år. Man tittar på prisutvecklingen där.